Ja, det är en kurs som ska ge lite grann grunderna till kristen apologetik. Och det betyder alltså att kunna resonera om och försvara den katolska kyrkan och den kristna tron med förnuftsargument. Med resonemang som alla kan förstå, även om man för tillfället inte har öppnat sig för den gudomliga uppenbarelsen. Hur kommer det sig att du brinner för de här frågorna? Ja, det är väl flera orsaker. Jag har ju själv personligen i mitt eget liv stött på väldigt många behov och tillfällen som det här verkligen har använts. Och inte minst i mitt arbete med unga människor, konfirmander, ungdomar, så märker jag ju ständigt att så som vårt samhälle idag ser ut, det är väldigt pluralistiskt med en mängd olika föreställningar om livet som existerar parallellt. Och också väldigt sekularistiskt, det vill säga själva idén i vårt samhälle idag är att Gud inte finns och att om man ägnar sig åt Gud så får man göra det hemma privat. Det får liksom inte märkas. Och det här skapar en väldigt utsatt situation för många kristna och katolska ungdomar. De vill kunna argumentera om varför de har valt att följa Kristus i sina liv. Och de behöver verktyg för det. Och då tror jag helt enkelt att vi måste bli lite bättre på att återupptäcka och återanvända den breda tradition som finns i den katolska kyrkan. Egentligen går tillbaka till aposteln Paulus. På att faktiskt argumentera och resonera om tron med förnuftsargument. Guds existens, varför tro och vetande inte motsatser utan faktiskt hänger ihop för att förklara verkligheten.